The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till ett nytt avsnitt av Agrarian Skies. Jag står här och försöker få upp de här. Det här som vi gjorde i förra avsnittet, att vi fick ut massor med sådana här 10-10-10 av veten. Vilket gjorde att vi... Att vi kan få ofantligt mycket med vete om vi bara vill. Vi ska se när vi harvestar den här lilla delen vad vi kan få. Så, där är alla uppe. Jag tror det ska vara... Vi har en här som är 10-10-10 som är fantastiskt bra. Så om vi nu drar ut... För jag tror inte vi ska få några andra seeds än 10-10-10 nu. Vilket gör att, kolla här, vi har hur mycket vete som helst här nu. Fantastiskt bra. Där. Och där, unidentified på 6 stycken. De här ska dock vara allihopa 10-10-10. Skulle förvåna mig om de inte var det. 10-10-10. Så vi har 10 seeds här nu som är 10-10-10. Frågan är om vi kan plantera dem så här. Det går inte. Utan vi måste använda såna här då. Så då kan vi... inte dem. Man kan högerklicka igen så får man tillbaka en. Bra, smart. Bort med dig. Så, vi ska sätta upp dem där. Plantera ut våra seeds så ska de få snurra här. Så det är fantastiskt bra, för då kan vi gå hit. Vi kan göra våra bröd. Vi har 21 bröd. Vi har 8 stycken till, vi kan köra 2 stycken till. 2 stycken till. Har jag glömt stänga av klockan eller sätta på klockan? Det har jag gjort sådär. Sådär, men där har vi bröd. Vi har 38 i bröd. Frågan är om vi jag tror inte vi har den modden i packet som gör att man måste, åkte micken iväg, att man måste äta olika sorters bröd och sånt. Men vi har massor med kol i alla fall, så vi kan ju i alla fall köra in dem där. Så har vi någon här borta nu? Har vi någon liten, bara en liten creeper? Bara, jag vill ha en, bara en liten creeper. Vi ser ut som det. Vi kan få en quest. Vi kan få en quest. Och en till. Med. Här är mobs som bara säger, har vi en, vem var det jag dödade där förresten? Så. Där. Vi ska se vilken mob eller vilken quest vi kan få. Pilar, jag vet inte vad jag ska ha pilarna till. Men, kolla här, vad gott. Det är så gott att kunna äta maten nu. Eller äta och äta, att liksom, att kunna göra allt det här. Då ska vi se. Vi kan nu få en quest. Vilken är vi kan få då? Click to start, show, learning, nej, mob hunter. 4% complete, all killed. Vi får en spawn bliss och så får vi en reward, bad. Claim reward. Boom, checkalack. I där vi har de andra äggen så lägger vi dem här. Vi har jättemycket. Vi har 2 kor. Vi har 2 får. Vi har 1 gris. Vi har 1 bliss. De här, jag ska vänta med de här. Lite grann. Men där uppe har vi såna ju. De ska ligga här. Så. Sen tänkte jag så här med. Jag tänkte så här. Här inne är ju ganska mörkt, så jag tänkte att vi ska slå in här. De här skulle vi faktiskt kunna ta bort helt. Men är det inte snyggt att ha dem där? Nu börjar the demolition of the house. Det känns lite så. Men om vi sätter dem så här. Springer ner och så hämtar vi de här. För jag tror inte vi ska ha de här till någonting. Frågan är hur vi gör sådana. Det är ju thickness glass och Botania. Jag vet inte vad jätteglasen gör egentligen, men eller vänta lite nu. Vi har ju painsen. Vi har faktiskt painsen. Så vi tar dem istället. Så då kan vi sätta dem så. Ännan upp ska vi ha dem. För då kan vi se ut här vad som händer här nere. Där ska vi ha den. Så. Där blir grymt. För då har vi har fönster här, vi har fönster där. Så det blir lite ljusare här inne också. det är något konstigt i min hals. Men den här tuggar på, 52 stackar.
Ni ser, vi har kobbel i dagar alltså. Och vad vi ska göra mer, det är att vi ska byta ut all den här stenen så småningom, eller trät, till sten. För skulle det börja brinna här till exempel, då är det kört liksom, då är det kört. Så, vad har vi? Vad var vi? Vi ska lägga tillbaka glasen, så. Vi ska ner med dem där. De där ute, de funkar bra. Nu ska vi se. Kan vi göra en sprinkler? Hur gör man den? De där kan vi få i en quest ju. Jag tror inte den är så svår. Frågan är bara, hur ska vi göra med den? Vad är det här för tårta? Chocolate sprinkles cake. Holy macaroni. Hihi. Och här spottar jag nötter. Så. Ska vi dra en koll på questen? Den här är vi klart av. Vi behöver döda 30 grisar. Vad får vi då? Spicy mustard pork. Åh, vad gott. Zombie. Vi har dödat en av 20. Då får vi en sån. Oh no. Så började det regna med. Precis vad jag inte ville skulle hända. Music, weather. Så. Sådär. Men de här verkar ju vara... I alla fall den här zombien. Den verkar vara... Repetable. Det vill säga... Ja, repetable. Refreshes on interval. 7 days and 7 hours. Next reset. 5 dagar och 16 timmar. Kill the boss. Wrong dimension. A horrid monster has been killing adventures in Nether realm. Hunt it down and slay it to restore peace. Vi får en reward bag. Kill the boss i Nether. Och Nether är ju som en vanlig bas denna gången nu, tror jag. Men frågan är, vi har ju ingen diamanthacka. Kan den här... Vad har vi för... Mining level stone på den. Men har vi inte en hacka till? Oh. Jag för mig, vi ska ha två stycken. Jag kanske har drömt det. Den där rainmaken vill jag inte använda. Men... Sten alltså. Det är ganska trävlansvärt. Men! Vi kör på här. Learning skyblock. Nu ska vi se. Den här skulle vi kunna göra. För att få de här aluminium brass så ska vi ha en clay bucket med lava i. Så vad vi börjar med är att vi springer upp här uppe. Vi ska hämta lite kobbel. Vi ska hämta lite kobbel. En stack kan vi hämta. Ja, det känns så fantastiskt bra att kunna ha kobbel liksom. En stack bara, blopp, kommer det ut. Vi ska lägga ner den där, för den där ska... Oj, nu fick vi ner för mycket där. Men, vi ska ha clay. Har vi clay? Ja, vi kan göra så här. Clay. Vi ska banka skiten ur denna stenen. Så, då får vi en sån här. Banka skiten ur den. Banka skiten ur den. Och sen lägger vi ner dig där i, så får vi en clayblock. Ska vi hålla på så? Den här clayblocket ska vi också banka ner. För att få såna. Ni hänger med nu va? För då ska vi göra en sån. Och sen ska vi slänga in den i ugnen. Där. Frågan är bara, vad ska vi göra av den här lavan? Vad ska vi göra av lavan? Ah, men hörni. Vi kan göra så här ju. Vi kan göra så här. Vi behöver inte kasta den någonstans. Vi behöver inte göra någon lava. Vi kan ta denna lavan här. Så om vi tar den där. Så det är ju bara om vi har lava i den som vi kan få questen, tror jag.
Då har vi den. Reward. Claim reward. Sen lägger vi tillbaka den här i. Tjup. Och då försvinner den där claybacken. Vilket är ganska... ganska vanligt. Eller det är vanligt. Det är så det funkar. Men. Då är frågan. Då kan vi göra en precision doll. Porcelain clay can be used to make dolls. Dolls can be infused with different ingredients to summon various mobs. A task where the player needs specific item. These do not have to be handed in. Having them in one inventory is enough. Och då får vi en precision doll till. There are special areas around the world where traders appear or boss monsters can be fought. Try finding some of these. Wrong dimension. Ja, men då är det... endstone. If you really dislike the end, but you really need endstone, you can create endstone by right-clicking a lawful stone barrel with a piece of glowstone. Vi behöver en sån. Så den skulle vi kunna göra då ju. Den skulle vi kunna göra. För vi har glowstone här nere då. Nu är det bara en hunt for... Där vi lite glowstone. Hunt for achievements. Den här då. Ancient spores. Sift enough sand and you get ancient spores. Sand. Mhm, ska vi göra det då? Ska vi banka skiten nu lite kobbel? Och sen bankar vi skiten nu lite sand. Nu ska vi se. Här. Det här är så... alltså jag älskar det modpacket. Så pass mycket så att det kör ju det 3 gånger i veckan till och med. Vilket är underbart. Så, där har vi dem. De här kan vi ju... vi kan ju siva de här nu för att få diamanter och såna grejer. Men vi ska ha ancient spores. Och sen ska vi göra witch water av detta tror jag. Jag tror vi ska göra något sånt, witch water. Då ska vi se. Nej, inte mer. Nu ska vi siva de här. Och jag vill ha... vad fick vi? Cactus seed. Så vi ser vad vi ser. Mer få. Oh. Hello. There, Mr. Crystal. Och ännu mer järn. Oh. Jag vill ha spores. Spores vill jag ha. Gimme, gimme, gimme some spores for midnight. Yeah. Kom igen nu. Har jag några ancient spores? Nej. Du, vi har ju en reward bag. Holy macaroni, macaroni. De där, den ska vi öppna. Vi ska bara fixa klart denna. Sen ska vi... hur går det med den förresten här på sidan? Mm. Ancient spores. Vi fick crushed copper, crushed aluminium. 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 Vi lägger dem här i. Seeds ska ju ligga i den här. Cactus seeds. Vad ska vi ha det till? Järn har vi där. Och här har vi 17 järn. Holy smokes. Vi ska se om vi kan... vi ska ta dig också. Så lägger vi det i trälådan. Jag tror trälådan är här. Där. Nej, det är en crops. Ska vi ha till den. Så. Vi har såna där uppe. Där. Bucket. Oh. Ingot. Sten. Gunpowder har vi också här. Och såna. Ah, jag tror vi kan öppna den nu. Jag tror vi kan öppna den. Nu ska vi se. Vad får vi i denna? Fotomaki. Nourishing light meal. 16 stycken. Vi fick sushi. Sushi fick vi. Åh, oh, vad gott. Jädrans, vad gott. Åh, oh, mycket gott i den. Ni andra här, käkar ni sushi? Eller har ni provat sushi eller eller så? Alltså, jag älskar sushi, det är bland det bästa jag vet. Kan vi högklicka på den bara? Det kan vi, då får vi 4 stycken.
Åh, vad bra, vad bra. I like it, I like it. Vi behöver inte bry oss så mycket om mat längre. Så vi lägger in dem där. Det räcker med att vi har 15 stycken i inventoriet sådär. Jupp. Vad gjorde jag nu? Nej, jag skulle göra den spåren. Auto mining, vad är detta? Stone miner. Are you tired of mining cobble yet? Do your fingers ache from clicking over and over? Why not try a mine? I know there's nothing to mine, but if you upgrade a miner with cobble gen upgrade and feed it coal or charcoal, it will produce lots of cobble for you. Frågan är hur snabbt den, för den måste ju liksom använda kol med. Vi behöver inte göra alls där uppe. Vad får vi för något? Vi får 16 cobblestone. Så den är inte jätteviktig. Not so important. Ball of moss. Hur gör vi moss stone då? Moss stone. Moss. Kan vi tillverka sånt? Oh, det kan vi ju. Ta kobbel. Hade inte jag en vattenflaska? Fick inte jag det? Jo. Frågan om jag får tillbaka den här. Så, vi tar lite vete. Så. Nu ska vi se. Vete där. Så. Tjup. Där. Den tar flaskan med. Eller? Den jädrans gjorde det. Vilken buse. Men. Ball of moss, då behöver vi 4 stycken. Då får vi en ball of mosson. Och då kan vi lägga den på den där. Men. Jesus. Det är 1, 2, 3. Jag tror inte vi behöver mer än 3. Så. Sen ska vi göra sån här. Så vi får sand. För vi ska göra sand. Så. Bra. Koka du. Inte du, men du. Jädra, han snodde den för mig. Kan man inte göra på något annat sätt då? En fluid den. Frågan är om man lägger in en bucket där, om den försvinner den med. Jag vågar inte chansa. Jag vågar inte chansa. Hoppas jag får 3 glas här nu. Så, bra. Så, där. Dunk, dunk. Ska vi se, vi ska ha en sån här mossy grej här nu. Så. Jag tror det är 4 eller 9 stycken vi behöver. Du, det är 9 stycken vi behöver. Det är 9 stycken vi behöver. Holy macaroni. Så då behöver vi ha mer kobbel. Vad har vi kobblan? Vad är min kobbel? Har jag redan använt upp den? Jaja. Men vi springer upp. Vi springer upp. Den kan inte producera mer. Så vi skulle, egentligen skulle vi sätta in en barrel till där uppe. För 64 stackar är ju inte så mycket egentligen. Nej. Då ska vi se. Vi behöver, vi har 4 stycken. Vi behöver 5 stycken till. Då behöver vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så många. Varför gjorde jag så här när jag hade dirt eller gravel i lådan? Nej, ingen aning. Inte den blekaste. Vi ska ha dig också. Dig också. Kör dig här då. Så. Så. Säg inte det till någon. Don't tell anyone about that mistake. Oh yeah. Fan vad det var dörfritt. Oj, nu svor jag, förlåt. Förlåt. Här kan vi harvesta. 8 stycken. Åh. Visst är det underbart att bara
kunna gå in med dem där. Då är frågan, hur kan vi mutera dem till exempel? Hur gör för att få redstone seeds till exempel? Då behöver vi red tulip seed och vi behöver en daisy seed. Och för att få en daisy seed så måste vi ha en blue orchid seed och en dandelion seed. Sugarcane seed och en melon seed för att få en sån. Och för att få en melon seed så är det en carrot och en pumpkin seed. Och för att få en pumpkin seed så är det potatis och carrot. Då får vi en pumpa. Alltså det just såna här moddar älskar jag. Man bara går och petar lite i jorden och så bara händer det massor med grejer. Det bara händer. I like it. Då ska vi se. Vi kör den här ut igen utan att dörpa. Där och där. 6 stycken. Så, nu. Där. Boop. Boop. Tog vetet slut. Så, och kobblen tog också slut. Så, boop. Doop. Och där ska vi ha 9 stycken. Så sparar vi resten. Vi gör en sån här. Mossy. Oh yeah. Och då får vi en sån. Och då har vi 2 stycken. Det var den där. Det var en slut där. Så. Där. Då är frågan hur vi ska göra härnäst. Jo. Vi skulle kunna ha den här till exempel. Flinten har ingen auto-repair på sig. Så då kan vi gå till den här lilla rackan. Lägga den på den. Vi tar vår lilla sådan. Och sen lägger vi en sån där i. Då får vi en. För jag tror vi har. Vi har 3 stycken remainings till på den för modify. Boom. Det innebär att den här kommer autorepareras nu. Så länge vi använder den så kommer den autorepareras. Vilket innebär att den kommer bli fantastiskt bra. För ju mer man använder den här, ju mer. Om vi kollar shift här så ser ni ju. Mining speed 8,59. Och skill XP där uppe under heroic 114 av 500 står det. Så man då går och använder den här. Så där, precis som vi gjorde där. Om vi nu tittar igen så står det 138 av 500. Så när jag kommer upp i 500 då är skill level, då ökar jag XP på den här lilla hackan. Vilket är helt fantastiskt. Fantastiskt bra. Den där skulle vi kunna lägga in här. Så. Inte dig men dig. Så innan vi avslutar avsnittet idag så tänkte jag att vi ska göra. Vi ska ha lite såna här. Vi ska göra så vi kan hänga våra verktyg på ett fint sätt. Så jag tänkte att våra verktyg ska hängas över dörrarna så här. Då hittar vi. Oj, vad hände där? Varför kunde du inte hänga den där uppe? Varför går inte det? Det är ju askonstigt. Kan vi sätta jämt. Vad är det där för någonting? Vad är det? Är det som man kan hänga hattar och sånt på eller? Ingen aning vad det är. Gud vad konstigt det blev. Ja, vi hänger här istället då. Nej men. Så. Askonstigt. Är det för att. Så. Så där. För då kan vi liksom hänga vår yxa där. Vi kan hänga och hacka där. Vattenkannan till exempel. Den skulle vi kunna hänga där. För det, då vet vi hela tiden vad våra saker är. Där. Så. Och vår bucket. Vår fina bucket kan vi hänga där. Och den här. Där. Kan vi inte hänga där? Nej, det gick inte att hänga dig. Din wooden head rake. Men vi skulle kunna lägga dig ibland. Nej, det kan vi inte. Vi lägger dig i det. Och så lägger vi trädet. Så! Där!
Jag tror vi sätter stopp där, för idag vi har fått lite quest gjorda. Vi kan harvesta den här nu och få massor med wheat. Och tänk er sen när man har en hel farm med sån här typ 9x9, man har 81 liksom, man farmar hela skiten där. 81 gånger 4, vad är det? Jo, det är 324. Enkel huvudräkning. Är det det förresten? Då måste jag kolla. 9 gånger 9 är 81. Gånger 4 är 324. Vad sa jag? 304 sa jag. 324 menar. Eller sa jag 324? Jag vet inte. Skitsamma, skitsamma. Glöm inte att tumma upp och kommentera och släng in i prenumeration och allt det där. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra. Hej då! Eller nästa vecka. Vi ses i nästa avsnitt.